Museet Louvren i Paris har en känd pyramid som sin entré. Den här pyramiden har höjden 20,6 meter. Och basytan som består av en kvadrat med sidan 35 meter. Nu vill vi veta hur stor volym pyramiden har. Volymen för en pyramid beräknas genom att man tar basarean gånger höjden delat i 3. Det första vi måste göra här är att finna vår basarea för att sedan räkna ut vår volym för pyramiden. Och basarean består av en kvadrat, så för att finna arean för en kvadrat så tar man basen gånger höjden. Så basarean är lika med 35 gånger 35. Vilket är lika med 1225 kvadratmeter. Då vi har funnit vår basarea och vi har vår höjd så kan vi beräkna volymen på pyramiden. Så volymen är lika med 1225 gånger 20,6 delat i 3. Detta ger oss ett värde på 8411 kubikmeter, vilket ungefär är samma sak som 8400 kubikmeter. Och där har vi funnit vår volym för pyramiden.